ägna oss åt dragspel. Och i all synnerhet ska Bo Gevert ägna sig och oss åt dragspel. För det är nämligen han som presenterar svenska artister i Dags för dragspel. Välkomna till Dags för dragspel. I mina program förekommer åtskilliga 78-varvsskivor. Kanske mest därför att många intressanta inspelningar från den epoken håller på att helt glömmas bort och trängas undan av det idag våldsamma utbudet av LP-skivor. 78-varvaren hade ju stora tekniska brister och möjligheten till omspelning var också mycket begränsad. Varför små malörer som ofta inträffar vid inspelning måste accepteras. Saker som idag hur lätt som helst kan korrigeras. Vi inleder det här programmet med en ganska ovanlig sak. Carl Jularbos orkester spelar Fakirmarsch av Max Ohrscheid, inspelad på Sonora 1938. Det var Fakirmarsch av Max Ohrscheid. En ganska sällsynt Jularbo-skiva faktiskt. Och nästan lika sällsynt är den här från 1931 med hambon Valbodrillen. Här spelades som mazurka och med Sven Hylén som kompositör. De som spelar är Carl Jularbo, Carl Gylling och Axel Ander. Egentligen Axel Andersson och numera Axel Andered. Ett välkänt dragspelsnamn bland annat från Skansen i Stockholm där han i många år spelat dels med Erik Öst och dels med eget kapell. Thank you.
Carl Jularbo, Carl Gylling och Axel Andered spelade Valbodrillen. Axel Andered, som fortfarande är aktiv, har ett friskt och kraftfullt spelsätt. Och här spelar han tillsammans med sitt kapell på en skiva från 1972, Ragnar Sundqvists Raggi Special, en hambo som inte precis hör till det mer lättspelade. Axel Andereds kapell spelade Raggi Special. Vi har hört Carl Jularbo i det här programmet och vi ska också lyssna på Ebbe. Jag har letat fram en intressant sak som han gjorde redan 1936 tillsammans med Erik Frank och gitarristen Gösta Hansson. De tre kallar sig Jularbo Juniors Hot Trio. Stycket vi hör är en känd Novelty Foxtrot, Frank Gavianis Accordionola. Först kommer originalversionen enligt noterna och så följer de tidstypiska hot-improvisationerna. Och det här är för övrigt den enda inspelning som finns av Accordionola med svenska musiker. Thank you.
Julabo Juniors Hot Trio spelade Accordion Nola. Och ska vi vara riktigt exakta så spelades den här skivan in den 22 december 1936 klockan 12 på natten i biografen Vargen, sedermera Gnistan på Sankt Eriksgatan i Stockholm. Och gaget var 25 kronor per man. Erik Frank som medverkade på den här skivan ska få spela ett solonummer i en stil som man kanske inte normalt förknippar med honom. Åren 1947-48 gjorde Erik åtskilliga inspelningar för Decca i London där han ackompanjerades av engelska musiker. Bland de skivorna finns Pietro Frosinis Scherzo Accordion Jitters, ett stycke som kräver god belgteknik. Erik Frank spelade Accordion Jitters. Många lyssnare kommer säkert ihåg duettparet Carl Andersson och Roland Florentin som förekom ganska flitigt i radio under 40- och 50-talet. Däremot var de inte lika flitiga när det gällde att spela in grammofonskivor. Det finns bara en enda skiva, gjord i mitten av 50-talet. Och vi ska lyssna på ena sidan som är Carl Anderssons hambo Rappen. Thank you.
Andersson och Roland Florentin spelade rappen. Ett annat välkänt duettpar från ungefär samma tid var Per Edberg och Keve Wickman, som gjorde en hel del grammofonskivor tillsammans, med början redan 1938. Per Edberg är ju bortgången sedan många år tillbaka, men alla lite äldre dragspelsvänner minns hans fina radiosändningar förr i tiden. Keve Wickman är fortfarande aktiv som kapellmästare med piano som huvudinstrument. Han skriver också arrangemang för underhållningsorkestrar och liknande. Skivan med Per Edberg och Keve Wickman är från 1941 och där framträder tydligt Per Edbergs typiskt friska och betonade spelsätt i hans egen polka Necco. Och om någon undrar vad ordet Necco betyder, så var det ett gammalt välkänt dragspelsmärke. Det var polkan Necco, spelad av Per Edberg och Keve Wickman, som får spela ett nummer till. Det blir deras allra första inspelning tillsammans. Den är från 1938 och det är en vals av Keve Wickman som heter Där älvarna brusa.
Per Edberg och Keve Wickman spelade valsen Där älvarna brusa. Som avslutning kommer en välkänd marsch, Rickard Lindebros disciplinmarsch, inspelad av Nisse Lind och Sven Hylén på Sonora 1937. På en del nyare upplagor av den här inspelningen står endast Nisse Linds namn på etiketten. Det riktiga är Nisse Lind och Sven Hylén dragspel, Birger Larsson gitarr och Henry Lundin bas. Tack för mig och på återhörande. Bo Gevert presenterade svenska artister idag i Dags för dragspel. Klockan är 11.30.